Välkomna tillbaka. Vi ska fortsätta Riksantikvarieämbetets höstmöte och sparka igång eftermiddagens program. Innan vi ägnar oss åt ett samtal om vad kulturarvsarbetet kan bidra till i ett inkluderande samhälle, så vill jag säga att om ni undrar vilka de här filmpersonalen är här, eller filmkillarna, så är det alltså Utbildningsradion som är här och sänder och gör sändning från hela höstmötet. Och det kommer att gå att se både på UR Play, och det kommer så småningom sändas i redigerad form på Kunskapskanalen. Vi har ytterligare ett gäng som filmar åt Riksantikvarieämbetet som lägger ut det live. Och om ni har någon som inte har lyckats ta sig hit eller som inte har kunnat komma hit, så går det att se oss på www.raa.se/hostmote som ett höstmöte utan prickar. Jag heter Emil Schön. För er som är sen tillkomna här, vädret har ställt till det. Jag jobbar till vardag som pressansvarig på Riksantikvarieämbetet och är en av två moderatorer som finns med de här tre dagarna. Men nu ska det handla om kulturarvsarbetet och hur det kan bidra till ett inkluderande samhälle och hur det offentliga kulturarvsarbetet kan hitta former att utforska det som förenar människor. Och till hjälp så har vi tagit Birgitta Johansen, som är länsmuseichef för Örebro länsmuseum, som ska agera samtalsledare i det här. Och du har två gäster med dig. Det är Adam Zweiman, som är känd som ledarskribent på Göteborgsposten. Du är också författare till boken Välviljans rasism, för tillfället föräldraledig. Och vi har Britta Ros, som är länsantikvarie på Länsstyrelsen i Skåne. Jag lämnar över. Jag tycker vi ger dem en applåd till att börja med. Ja, tack för den. Jag tänkte att vi skulle börja med att presentera oss lite mera. Och börja med Adam, några minuter. Vem är du? Vad jobbar du med? Vi vet ledarskribent, men lite mera kött på benen. Mm. Jag har bakgrund som politiker i Folkpartiet Liberalerna, de hette så. Och har också jobbat med Tankesmedjan Timbro. Skrivit böcker, rapporter, har en utbildning i Europakunskap. Och har skrivit en hel del om historia, vilken roll historia har i vårt gemensamma medvetande. På vilket sätt historia spelar roll för gemenskap i ett land. Mycket om mångfald och identitet. Jag gör ingen hemlighet av att jag är ganska stor motståndare till mångfaldsbegrepp som splittrar människor. Som betraktar historia som något farligt och exkluderande som bara är reserverat för några med viss etnisk bakgrund. Jag tror på en ganska inkluderande, öppen gemenskapsidé där det förflutna spelar en viktig roll. Och det har jag skrivit väldigt mycket om. Mycket artiklar, SR och liknande. Och just nu är jag föräldraledig. Mm. Och slipper allting. Förutom er då. Men jag vet att du är intresserad av historia så där lite privat också, kanske, eller? Jo, det är ju så här. Jag gillar begreppet marginal men, marginal people, personer som befinner sig på marginalen mellan kultur. Man får kanske en viss känslighet för hur det är att inte höra hemma men ändå höra hemma. Bland det mest fantastiska jag vet med Sverige, och det här har jag tänkt på hela mitt liv nästan, är att i Sverige har man enorm tillgång till historia. Det ligger liksom ute på bergen och i byggnaderna. Det finns överallt. Jag själv som har en bakgrund i Östeuropa, där mitt förflutna är begravt under en soptipp, bokstavligt talat faktiskt, för att man har försökt gömma så mycket där. Har alltid känt att det finns en extrem skillnad i Sverige och andra länder om tillgången till det här. Och det här är något som präglat mig väldigt mycket, just att i Sverige finns allting tillgängligt, men ändå så neurotiskt och så problematiskt. Och i andra länder så är det så otroligt politiserat eller helt bortglömt, men desto mer lockande. Bra. Okej, Britta, vad har du gjort tidigare innan du kom hit och satt i den här stolen? Oj då. Britta Ros heter jag, för er som inte känner mig. Jag är för närvarande länsantikvarie i Skåne sedan ett halvår tillbaka ungefär. Och kommer tidigare från Länsstyrelsen i Stockholm. Jag är byggnadsantikvarie, utbildad på en tvärvetenskaplig institution i Göteborg. Institutionen för kulturarv.
för kulturvård, förlåt. Och under 90-talet när diskussionen om kulturarvets politiska kraft var väldigt aktiv. Nu står jag någonstans mitt i min yrkeskarriär och det är ju ganska intressant att titta tillbaka på vad man har gjort under de här åren som man har jobbat och också fundera på hur det kommer att påverka en i framtiden. Och man kan säga att det vi träffas här idag för att prata om, det har präglat hela mitt yrkesliv. Jag började jobba i det så kallade storstadsprojektet runt år 2000-2001 med frågor som handlade om storstadens arkitektur och kulturmiljö. Och det var ju ett projekt som skapades för att uppmärksamma efterkrigstidens kulturarv. Men det var också ett politiskt projekt med särskilda pengar för att uppmärksamma marginaliserade stadsdelar. Och i det projektet så mötte vi frågor som handlade om hur man hanterar kulturarv där det inte finns någon konsensus kring värdeskrivningarna. Krävs det nya kulturarvsdefinitioner, värderingsformer? Men det handlade också väldigt mycket om hur man bemöter de människor som befolkade det här kulturarvet. Och vi pratade oerhört mycket under de åren som det här projektet pågick. Vi pratade så mycket så att ibland fick vi ingenting gjort. Vi funderade på vad det här projektet var till för, vad det hade för syfte, hur andra såg på det, hur vi såg på oss själva. Vi funderade mycket på begreppet om de andra som började bli populärt inom vetenskapen vid den här tiden. Men vi funderade också väldigt mycket på den annorlundahet med vilken vi själva hanterade de här miljöerna. Jag tror att Storstadsprojektet var ett av de första större samlande projekten i Sverige som började på allvar sätta frågor kring identitet och tolkning av kulturarvet på agendan. Och efter det så följde ju en massa andra saker. Det följde det moderna samhällets kulturarv, Agenda kulturarv. Andra stora satsningar som faktiskt till stor del, inte bara men till stor del, kom inifrån kulturarvssektorn själv. Och det berodde ju också på den upplevda dissonans man kände mellan det arv man hade i form av lagstiftning och urval. Och den politiska betydelse man upplevde att kulturarvet och kulturarvsarbetet har just nu, just då. Okej. Jättebra introduktion. Då vet vi någonting om att du är gedigen bakgrund, kan man säga. Okej. Birgitta Johansen heter jag. Jag är numera chef för Örebro länsmuseum men har jobbat i staten mer än 30 år. Och är väl inte ung och arg längre, tänker jag. Utan halvgammal och halvskyldig till de här sakerna som vi diskuterar idag. Så att man får väl, precis som Britta, titta tillbaks lite och tänka, hur bidde det? Var är det här vi föreställde oss 20 år senare? Och jag har alltså jobbat på Riksantikvarieämbetet väldigt länge, jag har jobbat på Kulturdepartementet. Jag skrev den här proppen, det som handlar om kulturarv i kulturutredningen på mitten på 90-talet. Och då var det väldigt mycket kring det här med rasism och främlingsfientlighet som stod i förgrunden då också. Att man skulle jobba mot det. Och vi skrev om kulturarvsbegreppet, vad det innebar. Och det var väldigt mycket som handlade om att ämnet, det vi höll på med, kulturarvet, skulle bli samhällsrelevant. Jätteviktigt var det då. Och det tycker jag kanske fortfarande också att det ska vara. Men jag kanske idag känner mig lite mer sådär traditionell. Jag började som fornminnesinventerare och jag är passionerad älskare utav föremål i samlingarna. Så jag tycker kanske att uppgiften är att just kombinera det här, samhällsrelevansen och föremålen, objekten, det vi sysslar med. Och ibland kanske undrar om vi har släppt iväg, men det är väl det vi ska resonera kring nu då. Då ska vi se.
Då börjar vi. Då vet ni. Har ni någon fråga till oss på en gång? Är någon mer ni undrar om oss? Nej, okej. Vi kör. Det här är det som vi ska prata om. Det är det som står i programmet. För ett inkluderande samhälle. Allas möjligheter. Och sen så finns det då egentligen som en fråga. Då. Vad ska fokus vara på? Ska det vara på identitet och gränser? Eller på utforskande? Där finns ju också de här, om ni vill se dem. Och då tänkte jag fråga er så här direkt. Ja, vad tänker ni? Vad är viktigt för er? Är det antingen eller? Är det både och? Eller var ligger ni? Var ska fokus ligga? Ja, det är väl ganska enkelt att säga för mig som kulturhistoriker och kulturarvsarbetare att jag tycker att det ska handla om utforskandet av det som förenar oss människor. Och att den fokus på identitet och gränser som har uppstått under senare tid och i debatten är djupt problematiskt på många olika sätt. Adam, tänker du? Nu tänker jag ta någon sorts lekmannaroll här. Min strikta tolkning av ett kulturarvsarbete, det vill säga i någon bemärkelse. Jag vet att ni har mycket teorier kring det här som säkert ser annorlunda på det. Men att betrakta ett kulturarv i den meningen jag förstår det som, det vill säga ett förflutet, är strikt ett empiriskt arbete. Att skildra, beskriva, tillgängliggöra det som har hänt i ett land, ett område, en kultur och så vidare. Det kan man såklart använda ett instrumentellt syfte för att verka sammanlänkande eller splittrande om man vill det. Det gör ju vissa i vissa länder. Det vill säga att man använder det förflutna för att skapa en bild av vem som ingår och inte ingår i nationen. Min mening är att oavsett om man gör det för att överdrivet inkludera människor, det vill säga man kanske reviderar bilden av det förflutna för att bättre passa in med vad vi vill göra idag, eller om man, vilket jag tycker man gör i Sverige. Motsatsen till det är det som händer exempelvis i Ukraina, där man försöker revidera bort vissa grupper ur befolkningen för att skapa en mer enhetlig sanitär bild av det förflutna, för att därigenom ska nationen kunna vara lite enklare, lite mindre komplicerad att hålla ihop och så vidare. Båda de här sakerna fyller ett politiskt syfte liksom. Och i Sverige så är det på modet att allting ska vara inkluderande. Vi ska kanske ha världsarv, världskulturmuseet som vi har hemma i Göteborg och så vidare. Allting ska vara en sorts gemensam global soppa liksom. Medan man tror att det här lokala, nationella, det där är bara fy, usch, för att väldigt många människor i svenska befolkningen har inte blodsband till det här och därför kanske det kan uppfattas som lite obekvämt, obehagligt eller rent av exkluderande. Så jag tror att det finns två stycken olika visioner här som är båda ganska dåliga skulle jag vilja påstå. Mm. Bra, nej, men vi kommer säkert tillbaka till det här förkättrade begreppet identitet. För som sagt, lite identitet behöver man ju ändå, eller? Ja, kanske. Annars blir man kanske förvirrad. Jag funderar på det här, vi kommer att få höra mer om det senare än den här pågående debatten. Men någonting ändå, eftersom det har liksom bubblat hela sommaren, hösten, ja, våren i vissa andra delar av landet, inte bara storstaden, kring det här med normkritik. Och det har varit om museer och kulturarv. Och det har varit rubriker som kulturpolitik som tystar oliktänkande. Varför ska museernas främsta uppgift vara normkritik? Rädda museerna från normpolitiken, uppfostringskonst etc. Men också de som har stått på andra sidan och sagt då, är inte normkritiken värd att försvara då? Är det ett kunskapslöst korståg mot identitetspolitiken? Eller vi har alltid varit en del av historien? Vad är det som skrämmer er? När ni har läst det här, om jag frågar Britta så här, tycker du att det är bra med den här typen av debatt om kulturarv? Jag tycker att det är oerhört befriande att det finns en debatt kring kulturarvet och kulturarvets funktion idag. Den debatten kan ju bara vara av godo. Sen kan man väl tycka att debattens ton ibland kunde vara annorlunda och att den kanske inte är så konstruktiv. För mig är det ju alldeles självklart, det var väl också orsaken till den här långa inledningen om min introduktion i yrkeslivet, att jag som kulturmiljömänniska
ständigt reflektera kritiskt över det jag gör. Det är ju en del av mig själv och min yrkesidentitet. Och sen att man helt plötsligt börjar kalla det för normkritik. Och vilka former det kan ta sig i sina mer extrema uttryck, det är liksom en annan sak. Att kulturarvet är politiskt och har bäring på en mångfald av olika processer i samhället på olika komplexa dynamiska vis, det är ju ofrånkomligt så. Så att jag kan tycka att det svartvita i den här debatten, eller det djupt animerade i debatten, att det framstår som onödigt hårt och att det finns ett mer moderat sätt att prata om de här frågorna på. Samtidigt så tycker jag att det väcker oerhört intressanta frågor kring hur man till exempel ser på kunskap i relation till arbetet med kulturarvet och behovet av fördjupad kunskap och kunskapsuppbyggnad. Jag kan ju ibland lite grann fundera på den här debatten att alla som har varit med, eller de flesta som har debatterat, sysslar ju inte med kulturarv till vardags, så att säga. Man arbetar inte med kulturarv, man har inte utbildats inom ämnet. Och ibland så kan man undra så här, vet man vad man pratar om? Har man läst på? Och jag tänkte faktiskt då på Birgitta Olsson, en av dina partikollegor som stack upp väldigt snabbt och sa att ja, men det ska vara objektivt. Du ser främmande ut. Du vet inte vad jag pratar om. Jo, jag har hört talas om det här. Men det ska vara någon sorts objektiv sanning som språk. Objektiv historieskrivning, vad det är som museerna och kulturarvsarbetet skulle ägna sig åt. Det är klart alla som har läst 10 poäng på universitetet de senaste 25 åren kommer att sitta och skrocka lite så här. Det finns ingen objektiv sanning. Liksom. Det är inte bara folk som har läst kulturhistoria och alla närliggande områden liksom, som har stött på den akademiska trenden att det finns en stor sanningsrelativism och en stort ifrågasättande av sanningsanspråk. Men allting som är av godo som reagerar mot vad som tidigare var en väldigt rigid inställning till det förflutna. För det fanns det. Det finns bara en historieskrivning, punkt, slut. Det finns inga perspektiv, finns det objektiv sanning, that's it. Det var klart att det var bra att man reagerade på det här. Det här var en uppgörelse som i stort sett all humaniora behövde under ett antal decennier. Vi behövde göra upp med absoluta och ibland väldigt rigida sanningsanspråk. Men sakting som är goda kan bli lite för mycket av det goda. Det kan bli så mycket sanningsanspråk, eller så att man förkastar sanningsanspråk att man till slut inte har någonting kvar. Vad är historia? Vad är norm? Man bara slut med henne och säger, vi vet inte. Finns ingen svensk kultur. Finns ingen svensk historia. Vi är bara en flytande process och det finns ingenting bestämt och så vidare. Vilket ju alla vet som har bott i ett land att det är skitsnack. Liksom. Det är fullt av normer, värderingar och tjocka kulturella väver som liksom spinner genom länder och genom människor och som obönhörligen påverkar människorna som bor i det landet. Så att de där sanningsanspråken tror jag ändå är vettigt att leta efter. Man kan skildra svensk historia på ett någorlunda sanningsenligt och även områden, lokalhistoria, folkhistoria. Mm. Allt går att skildra, tror jag, någorlunda objektivt. Sen kan man vara medveten om att man utifrån vem man är och ens erfarenheter så finns olika perspektiv. Men jag tycker att normkritiken för normkritikens skull ibland gick lite för långt för man nådde någon sorts nästan nihilism inför det förflutna. Mm. Att det förflutna är bara, det är bara en berättelse. Det är bara en berättelse som har olika syften. Och det når inte särskilt långt. Och i synnerhet inte om man faktiskt vill att kulturarvsarbete ska syfta till att förena människor. Då tror jag att den här typen av nihilism är jätteskadlig. För att det är så här, Sverige när 45 har ungefär 0,5% utrikesfödda. Det är försumbart och det är bara ett gäng finnar i princip. Som ändå har varit Sverige 400 år. Idag är det 20% eller mer. Det är mer än vad USA hade när USA var som mest immigrantland på 20-talet. Det är en enorm förändring som många svenskar är väldigt ovana vid. Och inom institutioner och akademi är man ovan vid. Hur ska man hantera det? Hur ska Sverige förändras på bästa möjliga sätt? Jag tror att med den här typen av överdriven normkritik, överdriven nihilist, så tror jag att man faktiskt gör det svårt för sig. För att migration är för många människor alienation. Det vill säga att du alieneras från ett land, från ett kultur, från ett lands rötter och så kommer du till ett nytt land och möts av vad? Alienation. Massa människor som säger att det finns ingenting här.
Och som säger, vår historia, nej. Det är ingenting du ska bry dig om överhuvudtaget. Liksom. Här har vi ett världskulturmuseum. Vi är liksom en globalt folk, den globala byn. Liksom. Så i någon bemärkelse tror jag att det här goda svaret på absoluta sanningsanspråk, på väldigt rigid historieskrivning, slog över. Och vi håller just nu på att hantera den här överdrivna reaktionen. Ungefär som man får jättemycket feber. Feber nästan värre än sjukdomar som man försöker bota. Mm. Okej, men då har vi i alla fall hört att det finns politiker och ledarskribenter som har några tankar om det här. Det känns ju ganska betryggande, kan man säga. Nej, men jag funderar på en annan sak. Det är den här bilden som ni alla har sett på World Value Survey, när Sverige är längst upp liksom i högra hörnet och mest självförverkligande etc. Då. Och samtidigt så är vi landet lagom. Fast vi är landet annorlunda. Och att någonting i det här som du är inne på, att varför svänger pendeln så kraftigt i Sverige? Alltså, och varför vi är så komplexa och mångbottnade och samtidigt då, så vill vi framstå som så oerhört enkla och tydliga. Vad är vi för något land egentligen? Ingen som har något svar på det, men man kan ju fundera. Ett intryck jag har som följer exempelvis den pågående... Det finns en pågående debatt just nu i Polen där man diskuterar väldigt mycket hur politiseringen av det förflutna. Och ett intryck jag har i Sverige, om man ska jämföra de debatten, är att i Sverige så är man präglad väldigt mycket av konsensus och lite inställsamhet. Det vill säga att när det väl svänger så svänger alla på en och samma gång. Man tittar lite nervöst på vartåt barkar det, och så går man efter det. Och om det är så att det börjar svänga inom humaniora exempelvis, att man tänker, då svänger det ordentligt, då svänger det väldigt snabbt. Medan mitt intryck är exempelvis i Polen att man har olika poler inom debatten som är väldigt, väldigt radikala och skiljer sig mycket från varandra. Man vill nästan inte ha konsensus. Mm. Det är någonting ganska svenskt, och det är World Value Survey säger ju det någonstans, att det är... Vi präglas både av extrem individualism och också ganska stark konformitet, fast sekulär konformitet. Mm. Det är nog någonting med att jobba med i kulturarvsarbetet kanske. Okej, vi rullar vidare här. Jag tänkte lite gå tillbaka till förra året, Kenan Malik. Och Karin Altenberg lyfte ju också fram Kenan Malik här förut. Och fråga till er, vad tänker ni om det här? Är det så här? Är det ett sätt att presentera det förflutna, definiera nuvarande moraliska perspektiv? Vad är det inte? Är det här någonting ni kan skriva under på, eller tycker ni inte att de här satserna är okej? Jag tycker själv att det är ganska okej. Så. Men ibland så kan jag kanske undra då om vi ta på oss lite för mycket. Det är inte säkert att alla vill delta i ert kulturarvsarbete. Nej. Jag bor väldigt nära en lokal där gamla majpojkar håller till. Det är en sån gammal kamratförening för gamla män som bodde i Majorna och minns den stadsdelens sjöfartshistoria och så. Och den dörren öppnas varje dag för, så att säga, för besökare. Och det är aldrig någon som går dit. Jag har gjort det ett par gånger. Det är för att jag är jättelokalhistoriskt intresserad. Men jag tänker att det finns någonstans en dissonans mellan vad kulturarvsarbetet syftar till att göra. Nu är de liksom frivillig kulturarbetare. Ni är de flesta yrkesarbetarna här. Men att det kan ju vara så att även om man erbjuder någonting så är inte säkert att någon efterfrågar det. Det är svårt att nå människor som kanske aldrig har tänkt tidigare tanken att det här är relevant för en själv. Mm. Och frågan är hur man når sådana personer. För når man inte dem... Tänk så här, en stadsdel förändras jättemycket på 100 år. Och jag tror det finns en väldigt viktig poäng att få människor att känna att de hör samman med de som bodde där tidigare. Även om de inte har något etniskt eller religiöst eller kulturellt band till dem överhuvudtaget. Den fysiska platsen är viktig och den skapar gemenskap. Men... Och där finns, tror jag, en väldigt viktig roll för det offentliga att spela.
att knyta samman människor, att tillgängliggöra det historiska och få dem att känna sig gemensamma. Sen inte nationen vara den enheten. Jag tror det är enklare att skapa det lokalt. Det är enklare att få lokal patriotism än någon sorts nationalpatriotism eller nationalism. Som vi kanske inte vill ha heller, eller? Jag tror definitivt att man behöver patriotism. Mm. Sen finns det god och negativ sådan. Det finns oerhört skadlig patriotism som är fruktansvärt destruktiv. Men som regissören Andrzej Wajda sa precis innan han gick bort, sa han att det största hotet mot Europa är nationalism. Och kanske den enda räddningen också är nationalism. Det vill säga att folk går samman, skapar gemenskap och bygger något positivt kring det. I Sverige har vi kanske på grund av SD har vi en väldigt entydigt negativ bild till att nationella projekt är något vettigt att ha. Man tänker att de representerar det nationella, vi representerar det individualistiska eller globala. Mm. Och så att det är någon sorts motsatser. Det är också ganska svenskt, tror jag. För jag kan ibland fundera på om det mest att säga kritiska och radikala som du skulle kunna göra inom museum eller inom kulturarvsarbete, det är faktiskt att undersöka hur skapar man en nation. Mm. Vad är det för några beståndsdelar? Hur går det till? Vad ska det vara bra för? För det har vi lite grann skyggat för. Men vad tänker du då, Britta, om de här satserna? Ja, jag har funderat lite på en annan aspekt av det här. Jag tycker att det är ju alltid i alla de här diskussionerna väldigt lätt att säga vad kulturarvsarbetet inte ska göra. Det är ju ganska uppenbart för många av oss, tror jag, vad det är för. Finns för dåliga möjliga effekter av vad vi gör om vi gör det på ett oreflekterat sätt. Däremot är det ju mycket mer undflyende vad vi faktiskt ska göra. Och nu har ju Kenan Malik faktiskt ett förslag här. Och jag tycker att det finns något intressant i det här fokuset som vi har ofta idag när vi pratar om de här frågorna. Det handlar ofta om att, precis som i Kenan Maliks fall, skapa en arena för att diskutera konflikter och debatt och så vidare. Och jag tror att det finns någonting intressant i just den retoriken. Därför att är det någonting idag som vi inte råder brist på, så är det platser för konflikt. Vi har väldigt många konfliktytor mellan oss människor. Det vi inte har, det är neutrala platser som kan hjälpa till att föra oss samman. Och jag tror att historien är en sån plats, om man får lov att använda den retoriken. Jag tror att i historien kan vi möta andra människor. Vi kan möta dem väldigt enkelt. Det kan vara så enkelt som att jag sätter handen på en dörrkarm och när jag gör det så känner jag att där finns ett hål. Vi har alla haft den känslan. Jag är övertygad om att alla har gjort det här. Och då tänker man, här har många satt sin hand förut. Bara det är ett så enkelt möte i historien. En sån neutral plats att möta upplevelsen av vad det är att vara människa. Så att jag tror att det finns något oerhört viktigt i den kraften att i historien, när vi möter människor, historier, berättelser, så kan vi se bortom det här som skiljer oss åt idag i våra möten. En datorskärm, ett attribut, en massa andra saker som gör att det är svårt för oss att hitta neutrala arenor. Och där tror jag att vi har en så jätteviktig uppgift att fylla. Och därför skulle jag önska att man släppte lite av den här konfliktretoriken. För jag tror att den leder oss fel. Den leder oss för mycket in i samtiden och det samtidsaktuella. Och för lite in i det som historien och kunskap om historien faktiskt kan berika oss med. Innan jag släpper in dig så tänkte jag, kom jag på så här. Vi skulle ju faktiskt kunna göra en liten undersökning här. Precis som Lars gjorde, om ni är med på det, så frågar jag så här. Hur många av er håller med Britta om att det ska vara mera gemenskaper som vi ska prata om? Räck upp handen. Ja, och hur många tycker att vi ska hålla på det där som Kenan med konflikter och ifrågasättanden? Ja. Nej. Ja. Vi får höra här att någon säger att både och. Eller hur? Och det är klart. Det tror jag nog kanske att Britta också känner. Ja. Men den här nyansen av lite det här som Alice Ba var inne på. Flera bollar i luften. Jag brukar säga att man måste kunna tänka två tankar samtidigt.
Varsågod. Ja, jag tänkte på, det är ju mötesplatser, ifrågasättanden, kritiska ifrågasättanden. Det finns väldigt, väldigt, väldigt mycket av det. Det spelar ingen, alltså, har man ett program i say, P1 om nationaldagen så är det ett kritiskt förhållningssätt. Då är det tre personer med invandrarbakgrund, däribland jag, som ska sitta och liksom ifrågasätta svenskhet. Det är väldigt typiskt för Sverige. Och det är positivt. Alltså, man kan få för lite av det och man kan få för mycket av det också. Men vad någonting jag kan sakna är någonting som jag ibland får när jag åker till USA med en utbildning en gång om året, och varje gång så besöker vi kongressen och så får man gå på deras utställning, och jag tycker den är helt fantastisk. Vi får alltid en sån här, får alltid väldigt varm i kroppen, inte för att jag är amerikan eller idealiserar USA allt för mycket, men de talar om konstitutionen och det är någon sorts otrolig känsla av gemenskap som skapas i den här utställningen. De har en film och grejer. Jag har tänkt så här, för jag har sett den så många gånger nu. Vad är det som är så himla... Varför blir jag så rörd varenda gång någon talar om e pluribus unum och konstitutionen och frihetskriget? Jo, det är att det bygger liksom någon sorts gemenskapstanke. Det är en uppbygglig idé. Och man kan ifrågasätta hur den är förljugen. Man hade ju slavar samtidigt som USA skapades och så vidare. Men det är ändå en uppbygglig tanke av stolthet. Och den känslan tycker jag väl ganska sällan saknas i svenska museer, utställningar som handlar om svensk historia, att det finns ingen sån här, det finns inte ens någon gemenskapstanken och sån här ful stolthet som även personer som inte har rött det här skulle känna, att åh, det här är en nation som jag vill vara en del av. Det här är en nation, ett stolt förflutet med delar som är väldigt speciella och intressanta. För att om inte man inte kan vara stolt över det förflutna eller framställa det ens i någon intressant dagar, utan är väldigt krass och kanske överdrivet kritisk. Vem vill vara en del av en sån nation? Då finns det en massa andra nationer som är mycket mer spännande och intressanta och stolta över sitt förflutna. Då får man, tror jag, personer som i generation efter generation tycker att det här med varför ska man vara en del av Sverige? Det var som när Mona Sahlin för många år sedan sa, och ni har en sån fantastisk kultur, vi har ingenting. Eller Reinfeldt, svensk är bara barbariet. Vem fan vill vara del av en så ryggradslös? Ja, men ni skrattar, men samtidigt så är det ju... Det här är ett problem för att det gör att personer födda i utlandet, deras barn, inte är lockade av en sån nation. Och de kan lugnt jämföra. De har också varit på liksom, sina hemländers utställningar. USA ser man som en väldigt så här, gemenskapsstark nation. Och Sverige har inte det. Det tror jag är till vårt förfång, eftersom då minskar en av de potentiella möjligheten som finns att knyta samman människor. Så det du säger är att människor, även om de kommer från ett annat land, faktiskt är kompetenta och kapabla att ta till sig och förstå det som museerna presenterar om man gör det på ett attraktivt sätt. Man Det var en ledande fråga där. Ja. Men, alltså man måste behandla människor som vuxna. Jag minns när det var någon museidiskussion för ett år sedan om, kan det vara exkluderande om vi bara talar om liksom gamla bondesamhället uppe i Norrbotten? Alltså vi är i Norrbotten, vi talar om bondesamhället. Kan det verka exkluderande på någon som har utrikes bakgrund? Och att det fanns välutbildade människor inom er värld som sa att ja, det kan verka exkluderande, tycker jag är fruktansvärt tramsigt. Det kan vara så, alltså, det finns nog väldigt få med invandrarbakgrund som kan vara kränkta av det. Möjligtvis ointresserade. Man kan göra det mer eller mindre, men det gäller, alltså så här, man kan inte göra det. Vissa är bara inte intresserade av det. De kanske inte ens är intresserade av sitt eget kulturarv. Det spelar liksom ingen roll. Men jag tror att om man i Sverige visar att man inte, det här är någonting vi skäms över, det här är säkert ointressant för dig, då går man ju miste om de människor. För att även vi invandrare kommer att bli en del av det här landet. Våra barn och barnbarns barn kommer ju se på Sverige som sitt kulturarv jämte andra kulturarv. Mm. Så att jag tror man måste börja någonstans med att säga att det här är även ditt. Det här är ditt. Runstenarna, de gamla varven, de liksom sjunkna örlogsskeppen i våra vikar. Det är ditt nu. Det är din historia. Mm. Det är inte ditt etniska bakgrundshistoria. Det är inte liksom dina blodsbandshistoria. Det är det inte. Men det kommer bli det. Och det spelar liksom ingen roll ifall du har blodsband här eller inte. Huset jag bor i blir inte mindre intressant bara för att min farfar inte bodde i det. Det är ett annat band i det, men... Och det här tror jag man måste ge även till alla nya svenskar och deras barn och så vidare. För annars får man den här splittrade hemska Europa som vi har.
Britta ville säga någonting. Ja, jag håller med dig jättemycket, Adam, om det du sa här avslutningsvis. Men jag tänkte, du började med att prata mer om de stora berättelserna och nationsberättelsen och så. Och jag tycker ändå, med tanke på det vi har gått igenom under morgontimmarna, många av oss, så finns det ju en hel del att reflektera över. För på något sätt så är det ju så att Sverige ändå lever i något slags vakuum efter folkhemmet så här fortfarande. Vad blev det av Sverige när folkhemsbilden dog? Och i morse satt Per Schlingmann på valvaken och sa att Amerika behöver en ny stor berättelse som kan förena de här ytterligheterna i befolkningen. Ja, det kan man ju säga, men den berättelsen kan ju inte skapas på ett annat sätt än genom faktisk politik och faktiska förändringar i samhället. Vi inom kulturarvssektorn kan ju inte skapa den stora berättelsen. Det har ju funnits ett sådant projekt i Europa under en stor mängd år där man har försökt att skapa en gemensam europeisk identitet, Unity in Diversity. Det är väl ingen som tror att det projektet gick så bra i dagsläget. Så jag tror att där, på tal om var kulturarvsarbetet har sina gränser, så det är klart att vi kan ju inte åstadkomma allt. Vi är ju både en funktion av samhället, en aktiv part i samhället och också en kommentator till samhället samtidigt. Och det är ju en väldigt intressant roll att ha. Då tänker jag gå vidare till nästa bild, lite det här, och ett påstående. Kulturarvsarbetet är politiskt och det används till en massa saker. Och håller ni med? Är det politiskt? Ja. En håller med. Ingenting sker ju i ett politiskt vakuum. Det vill säga, ingenting ni gör sker utan att det på något sätt påverkar eller påverkas av samhället. Sen kan ju ett kulturarvsarbete vara mer eller mindre politiserat. Såklart, det vill säga man kan lägga in ideologiska värderingar i det. Mm. Och det kan man justera upp eller ner, tror jag. Det här med att har det blivit för politiskt idag kan man ju också fråga sig. Det kan jag känna efter de här, när jag sa det här, men jag har jobbat i 20 år med att det, eller 30 år med att det ska vara samhällsrelevant. Och idag kanske man kan undra så här, har det gått för långt? Är det så att kunde vi inte nöja oss med det här, att göra det förflutna tillgängligt? Och så skippa alla de här med att ge allting som det ska betyda i samhället. Att det blir lite för mycket av de här. Att vi har blivit, som jag ska säga, märchen för alles. Jag vet inte, jag tycker på något sätt både och, som i så många av de här frågorna. Jag tycker att det är självklart att många aspekter av kulturarvsarbetet är politiska. I större eller mindre grad, beroende på var vi befinner oss. Är vi privatpraktiserande kulturarvare eller är vi statligt anställda som jag och representerar en statlig politik? Och det är ju självklart att kulturarv agerar i alla de här processerna, att vi är en agent liksom i allt det här. Men samtidigt så finns det ju, en mycket närmare verklighet där man befinner sig dagligdags, och där måste man förhålla sig till alla de här olika aspekterna, och det innebär också att man möter andra sakområden, man möter andra kompetenser, man möter människor med naturvetenskaplig bakgrund, med samhällsvetenskaplig bakgrund, och mitt i sin självreflektion och sitt ifrågasättande, sitt normkritiska förhållningssätt, så måste man kunna visa sitt ämnesfält för andra med en annan bakgrund. Man måste göra det begripligt för dem. Och man måste också få det att passa ihop i de ramverk som finns för olika samhällsverksamheter. Och det där är ju en jättesvår balansgång naturligtvis. Men jag formulerar mig så här då. Det här har jag hämtat från något papper som någon har skrivit. Är det en viktig uppgift för kulturarvsarbetet att bekämpa kvarvarande fördomar och strukturella orättvisor i det svenska samhället, eller inte? Ja, är det någon som vill räcka upp handen och säga att ja, jag tycker att vi ska jobba med det? Som individer så tycker vi nog kanske allihopa att det är jätteviktigt, men jag kan ju undra ibland hur pass direkt relationen är mellan det jag
gör i mitt jobb dagligdags och hur jag skulle kunna bevisa sambandet mellan det vi ställer ut eller gör och det här bekämpandet av de här stora frågorna. Att det kanske är andra delar av samhället, andra delar av politiken som är bättre på det än kulturpolitiken och de kulturinstitutionerna. Det finns ju alltid en lockelse för alla politiska rörelser, oavsett om man tycker de är goda eller onda eller moraliskt legitima eller inte, att utnyttja alla samhällsresurser till att förändra det. Efter andra världskriget så fanns det ju en idé i många europeiska länder som togs över av kommunismen, att man skulle mobilisera alla institutioner i samhället till att jobba för samma syfte. Det fanns viss konst som var mindre uppbygglig, konst som var mer uppbygglig, då skulle den premieras, andra förbjudas. Jag gör ingen så här, vi har det som i Sovjetjämförelse, så att det är inte det som kommer här nu. Men det finns någon sorts släktskap i att man tror man kan underordna olika institutioner till politiska syften, även om vi just nu tycker de är goda. Alltså kulturarvsarbete och kulturbevarande av olika slag och tillgängliggörande är ju någonting såklart som utvecklas, som har blivit bättre respektive sämre på att tillgängliggöra det. Men det är ju någonting som ska stå stabilt medan allting stormar omkring. Det spelar ingen roll hur många presidenter och regeringar som kommer och går. Ni ska stå stabila och till folket tillgängliggöra deras kultur som helt enkelt byggs på också. Så att ni kommer ju få visa nya saker såklart i framtiden och ha nya typer av utställningar och arbeten. Men jag tycker det här ska stå stabilt. Det är det centrala och det väsentliga. Och alla rörelser som på något sätt vill styra samhället totalt vill ju antingen kooptera er eller slå sönder er. Jag tänker på absolut de värsta exemplen på det var ju när de här fantastiska buddhiststatyerna sprängdes i Afghanistan. Ni minns alla, har man sett bilderna så kommer man ihåg för evigt liksom. När talibanerna spränger sönder statyer. Eller kulturförstörelsen i Irak under invasionen där. Så det är fruktansvärt, för det är sånt man tänker, det här ska stå för evigt, det här ska finnas kvar när vi inte finns kvar. Och därför tycker jag är väldigt kritisk mot när man försöker underordna institutioner till politiska strävanden, även om jag personligen kan dela dem, för att det är inte den rollen. Det ska finnas en maktdelning och också en rollfördelning i samhället, där jag tror att man kan förlora en hel del på att bli en del av det politiska spelet. Men är det någon som försöker göra det? Jag tänker mycket av det här arbetet, de här diskussionerna som vi för, det är någonting som kulturmiljösektorn själv har drivit. Frågor som vi själva har lyft. Och kanske inte på det här extrema sättet som de syns i pressen, men inom länsstyrelsevärlden har vi ju till exempel jobbat med vårt projekt Kaleidoskop under många år. Och det har ju att göra med att vi är väldigt medvetna om att vi kontinuerligt måste se över våra urval, diskutera våra urvalsgrunder, bredda vår kunskap om olika typer av kulturarv. Det är inte så dramatiskt, utan det är en naturlig process. Det blir väldigt intressant att se vad kulturarvspropositionen kommer att innehålla. Men de signaler som jag tycker att man får är ju snarare att den syftar till att bibehålla eller möjliggöra kulturarvsinstitutionernas självständighet och inte någonting annat. Så att frågan är var den här styrningen kommer ifrån. Det är också en komplex fråga. Okej, nu är det bara en eller två minuter kvar. Ska vi se om det är någon i publiken som har någon fråga. Vi hade förberett att kunna hålla på en och en halv timme i alla fall. Men nu förstår jag att vår tid är ute så här. Någon snabbis? Där har vi en som vill, någon som vill växte upp en hand. Ja, jag heter Birgitta Olsson från Borlänge, Dalarna. Och egentligen är det väl ingen fråga, men jag känner faktiskt inte alls igen mig när ni diskuterar. För att ute i Dalarna, det har vi faktiskt engagemang. Mm. Och jag är styrelse i en hattfabrik i Borlänge. En kvinnlig hattfabrik. Vi har manlig industri annars i Borlänge, men den här har varit otroligt sedan 1800-talet. Och vi har både engagemang bakåt i tiden och väldigt mycket folk som kommer dit. Plus att även i framtiden har vi
Så vi vill ha det som ett nav i den här kulturen, och vilket det håller på att bli också, både för svenska kvinnor och invandrarkvinnor och, som vi har engagemang med. Så att det, jag känner inte igen mig. Och ofta är det så när man pratar från Göteborg eller Stockholm, eller att man glömmer av att Sverige är långt och stort. Och det finns faktiskt mycket ute i bygderna som har väldigt mycket engagemang. Tack. Ja, och det är väl bara att hålla med om det. Ja. Sverige är långt och det finns väldigt många människor som faktiskt är intresserade och engagerade i kulturarv. Och det är naturligtvis därför vi sitter här och kliar oss i huvudet. Hur sjutton ska vi som jobbar professionellt, då, Britta och jag, kunna göra det här på ett riktigt bra sätt? Även för de som jobbar ideellt med kulturarvet. Mm. Jag tror vi hade någon fråga till här, om vi hinner med det. Jag vet inte. Spring, mikrofon. Ja, vi har ju hembygdsrörelsen som jobbar på ett helt annat sätt underifrån hela tiden. Det finns ett engagemang som sker där utan påverkan uppifrån från någon politisk håll. Politikerna vet inte ens om att vi finns. Alltså. Så att titta på hembygdsrörelsen. Ja, och jag som då jobbar på ett museum där hembygdsrörelsen är en av stiftarna. Vi har faktiskt gjort en utställning som present åt hembygdsrörelsen i Örebro län för att just tala om för folk och politiker att hembygdsrörelsen finns och gör en fantastisk massa bra och intressanta grejer. Så tack för den bollen. Tusen tack, Britta. Tack. Och Adam och Britta. Jättestor applåd. Tack. Får ni ett minne med från Visby, östliga utposten här. Tack så hemskt mycket för ett jätteintressant samtal. Mötet fortsätter om en kvart. Samlas vi här igen och då ska vi prata digitalisering och kulturarv. Vi tar en bensträckare. Fram till dess.